tää silti se on tää lätkä, tää 95. Ja se on monen muunkin myöhemmänkin sukupolven, koska se oli niin, se on se eka, mikä tulee mieleen historiasta. Siis 70-luku oli äärimmäisen tylsää aikaa. 80-luku itse asiassa melkein yhtä tylsää. Ysärillä alkoi vasta tapahtua ja se oli sitten semmoista. Alkoi muurit murtua Niin, ja vähän siellä sun täällä lätkässä ja ties missä. Mitä sä sanoisit nuorelle itsellesi, jossa kadulla runt hur Trump får bete sig när de tar del av bevisen som åklagaren tagit fram i det man kallar en skyddsorder. Det är ju rätt vanligt innan en rättegång drar igång. Men som en del av det här så ber alltså åklagaren om att domaren kräver att Trump inte kan kommentera eller hota vittnen eller komma med personkaraktäristiker på sociala medier medan fallet är på väg genom rätta. Och vad är det han har sagt då som har ogrovat åklagaren? Ja, men det pekas ju dels på att Trump har en lång förhistoria. The Stone Roses, Fool's Gold här i P3 med Victor Weisson. Nyt voi ajatella. Mielenkiintoista. Missä on se sieluraappu? Oletko se märetty? Oletko märetty asti? Joku tämmöinen terapeutin lausunto jostain luonneviestä, mutta siis tosi nopeasti mulla niinku unohtuu tämmöiset, että en jää märehtimään. Mikä on pahin paikka, missä sä ammatillisesti oot? 2014 Seinäjoella, kun Jutta Urpilainen vaihdettiin SDP:stä Antti Rinteeseen. Ja mä niinku katsoin sitä vähän niinku hidastettua junan törmäystä, että ei voi olla totta. Men det var inte bara i Pride-tåget som det var en stor uppslutning, utan även i staterna ägnade sig tusentals människor för att komma och titta på paraden. Och en av dem var Emily Glad. Tämä on ihan tosi noloa lapsellista, mutta että nuorempana aika kevyin perustein kerroin ihmisille rakastani heitä. Kun itse kunnolla sitä rakastui joskus 20-vuotiaana, sitten ymmärsin, että minkälaisen rikoksen ihmisyyttä vastaan sinne tuli tehneeksi. Joo, nuori on joskus vähän ymmärtänyt. Ei paha. Ei. Jenni Matola, todella näyttävä paluu naisten Itälänteen. Jos Mantere on lyönyt 3, niin sinä olet tuonut 3 juoksua. Miltä tuo meno on tuolla kentällä maistunut? No on kyllä ollut tosi kiva pelata ja hienoa, että sain kutsun nyt sitten tänne naisten Itälänteen kuitenkin. Ja hienolla tavalla kuittasit tämän. Toisella palataan aikaa ja sekin on lyhyt lyönti. Ja nyt on Mäkinaukola ykkösellä Raudasoja lyömässä. 5 palan päässä lännen voitto arvoottelussa. Viimeisellä riskillä yhdellä kädellä kierteinen näppi ja ykköselle ennättää. Raudasoja selvittää tiensä sinne, kun tulee pieni Itävalon harhaheitto siihen. 100 av scouterna tvingats uppsöka sjukvården. De brittiska och amerikanska scoutdelegationerna ska evakueras, men de 2000 svenska scouterna som finns på plats har inga planer på att åka hem just nu.
Ohjaaja Dmitri Plaks alkoi kerätä Peterin läheisten ja eri puolille maailmaa sirottuvien online-pelikavereiden puhetta ja sai aikaan ääniteoksen, joka kuullaan. Det här är folkmusiken i Porto. Jag heter Esmeralda Nordberg. Folkmusikstjärnan och tillika en av årets sommarpratare, Sofia Karlsson, mixar nu en timmes musik nonstop exklusivt för oss. Sen huomaamme. Mutta vähän kuulemma tämä sample löytyy Daft Punkin sample-kirjassa silloin, kun Kanye oli mennyt Daft Punkin luokse Pariisiin tekemään tätä levyä. Ja emme tiedä mistä, mutta veikkaisin, että T-Rexia on ehkä sample. Toivoo tilanteen ratkeavan diplomatian keinoille, kertoo antavansa Nigerin sotilasjuntalle mahdollisuuden perääntyä. Suezin kanavassa on uponnut hinaa ja sen törmättyä yhteen Hongkongiin rekisteröidyn nestekaasutankkerin kanssa. Acceptabelt, det är djupt förolämpande och fel. Klart att så här kan man inte uttrycka sig. Man kan inte förolämpa människor med falska anklagelser på det här sättet. Ulf Kristersson gav dock inget besked i intervjun om uttalandena påverkar samarbete. Nadia, du hjälper ju människor som kommer till kommunen med ekonomiska svårigheter. Och Katarina, du är doktor i antropologi som jobbar mycket med mänskligt förändringsbeteende. Och du är mest inriktad på hållbarhet både bland folk och företag. Vi har ju fått ett mejl från... Och det är ju givetvis otroligt jobbigt. Han har gjort 18 tävlingar inför idag. Bara 2 stycken över 64 meter. Det är säsongsmässigt 60. Han kastade på SM förra veckan bara 60 och 23. Och de senaste 4 tävlingarna har varit... Men jag tänker på blufffaktorn. Så det var ett företag som har satt upp massa lappar i skolans korridorer överallt. Och jag ryckte ner allihopa och var den enda sökande. Jag fick jobbet. Träna sin förmåga i att artikulera hur man ska lite sämre ibland än diskutera. För att min diskussion tog ungefär 3 timmar, men det kändes jättekort tid. Jag skulle kunna hålla på hur länge som helst. Animal här i Peter med mig, Heaven Small. Jag tycker det är så himla spännande med trender i musikbranschen. Alltså det har ju varit väldigt tydliga trender, speciellt de senaste åren under pandemin. Alltså då är ju bara folk, speciellt alla producenter och alla artister, suttit inne hemma i studion och bara... Kortare än 62 meter. Ja, nej, det känns inte riktigt bra, det gör det inte. Fanny Roos då i kulan näst sista omgången. Till med 19 nu då. Här börjar rotationen med 4 kilos kulan för Fanny Roos som skickade iväg den där. Caddy har ju inte haft några tävlingar och har ju ingen tävlingsrutin överhuvudtaget. Så att det känns inte positivt där heller när det gäller Caddy. Jag tror att det blir väldigt viktigt att prestera. Det som återstår nu är några stötar i damernas kultävling och sen 200 meter för damer och Julia Henriksson som den svenska VM-deltagaren om en liten stund här i Malmö. Så det blir nästan som ett ordspråk som jag gillar. Och det är det här. Vi kollar hur det är med VM-formen som är svenska friidrott.
väntas flera tusen komma till Sveriges match i Melbourne. Dels på grund av fler tillresta fans till Australien, men framförallt på grund av att det bor många svenskar i Melbourne. De välkomnas till åttondelsfinalen med öppna armar. Jag ser fram emot att se alla gulklädda supportrar. Och det är en väldigt fin matcharena det här, eller hur? Fantastisk. Var ute och tittade lite snabbt här och ja, jättefin både gräsmatta och läktarplatsen också. Så att, nej, det kommer att bli jättebra. Ja länsi on siis tämän arvoottelun selvästi parempi osapuoli. Miten käy sitten huomenna miehissä? Se nähdään ja kuullaan täällä iltapäivällä Sotkamossa ja Yle Puhekin tulee tunnelmiin mukaan kello 12.45, mutta Juhan... The summer is crazy. Radio Novan viikonloppu. Valdon lauantai-löylyt.